Ja, hallå där. I den här videon så tänkte jag att vi skulle ta och titta lite grann på när jag ska montera upp en saxlyft. En höglyftande saxlyft som jag har investerat i. Anledningen är ju att jag ska in med min Cheva 58 för att byta motor och sånt här kommande vinter eller ja, framtiden här. Och med de krämper man håller på att ha i ålderns höst, så då är det ju, vill man ju ha lite mer, ska man kalla det, handikapphjälpmedel. Så att därför har jag investerat i en lyft. Så jag har möjlighet att lyfta upp bilen, betydligt lättare att skruva i än att ligga på golvet. Så tänkte du skulle få vara med. Jag monterar den. Jag har tjuvbörjat lite grann här och ställt ut ena sidan av ramperna. Men jag var ju tvungen att först fixa golvet, för att det var ju en, vad ska man kalla det, en avloppsränna eller en ränna i golvet som var väldigt störande, så jag fick börja med att gjuta igen. Lägger in en bild här på hur rännan såg ut. Men jag har som sagt tjuvbörjat lite grann, ställt ner en sida. Så får vi se hur det blir. Ja, här kan ni ju då se hur det ser ut. Där jag har ställt ner den ena rampen. Den är nu där den ska vara på golvet. Om ni funderar på den här gula tejpen som är på golvet, så har jag försökt, vad ska man säga? Jag har försökt mäta in ungefär vart bilen kommer hamna. Så jag har lite mått på vart hjulen blir, för att vi ska hamna någorlunda rätt med den här rampen. Jag vill ha bilen så långt mot porten här borta som möjligt. För att få mer plats framför. Så tanken är då att jag ska lyfta den där på plats och mäta in den. Så vi kör väl igång med det. Ja, då ska vi se, det är passande att ha en motorlyft för att lyfta de här. Jag tror att de väger nästan närmare 400 kilo styck de här två. Så det är ju lite vikt. Får man lyfta den i omgångar lite grann. Blev lite snett där, tror jag. Då ska det ju vara ungefär 800 mm mellan de här två. Så jag ska se om jag kan hamna någorlunda inom det området. Ska lite ut där. Det här är ganska nära. Jag ska ta bort rullblockerna. Så lägger jag dit de här gummiklossarna som följer med lyften. Det är frågan också att kunna få dem så att de blir lika den vägen. Ja, då ska jag ta och lägga ner på den här sidan också. Största problemet jag hade nu, det var ju att flytta motorlyften. Det vart ju lite smalt här. Då får man ta kofoten och justera in så att de hamnar rätt.
De här plåtarna ska ju vara de är 800. Jag tror vi måste kolla om den ska lite grann åt det här hållet. Den ska bra mycket hitåt. Se om det går att... Ja, det gick ju ganska lätt. Lite till kanske. Nu verkar det ju riktigt bra faktiskt. Ja, men då har jag fått de här någorlunda på plats. Det är väl inom några millimeter. Sista justeringen gör jag väl när allting är klart, för man ska ju prova att lyfta dem och lite sånt där också. Så då blir det väl att finjustera när jag har fått dem att gå upp och ner och allting funkar. Så innan man borrar fast dem i golvet så blir det sista justering. Men nu är de som sagt var inom någon 5 mm. Så då blir det dags att försöka se om jag får dit slangarna som ska dit. Ja, då har jag ju fått ut de här på plats på golvet. Så nu ska jag ta och kolla de här slangarna, hydraulslangarna som ska kopplas in. Och så är det väl en del, lite kabel och sånt där som ska dit. Så jag ska börja kolla slangarna här. Ja, här kan man då se vart slangarna ska anslutas. Där är det då 3 slangar, det är en gul, röd och en grön. Och de ska ju då gå vidare till nästa. Och kopplas ihop med motsvarande där. Så vi ska ta fram slangarna som ska vara däremellan. Ja, här ser vi då slangarna som följde med. Och det jag upptäckte ganska tydligt nu, det var ju att slangarna är märkt med färg då grön, gul, röd. Och det var även de här slangarna emellan här. Men när jag då tar slangen som är märkt med grönt så räcker inte den från den gröna kopplingen där till den gröna kopplingen på motsvarande här. Så där kan man inte lita på färgerna, så jag tog bort det där och så ska anpassa. Det verkar stämma måtterna men inte färgerna så att säga. Så att det är inte att det är någon som är för kort, de är bara märkt med fel färg. Så det får vi fixa. Sen upptäckte jag ju nu att de här slangarna som går bort till manöverpulpeten, eller vad man ska kalla det, den här. De blev ju lite korta. Jag har ju mitt lilla svetsbord där. Om jag ska få ihop de här slangarna någorlunda snyggt mot väggen så kommer, ja, då blir jag ju tvungen att sätta pulpeten däremellan, och det vill jag inte, för att då kommer man att få den i vägen lite grann för ryggen. Eller när man ska ha bilen här så blir det lite trångt. Därför vill jag ställa den där borta. Mellan mitt svetsbord och, ja, ska man kalla det, databord eller något sånt där. Och det gör ju att det fattas lite slang. Så jag ska gå och fara och se om jag kan få tag på lite slang, någon extra bit. Ja, då har jag varit och fått tag på lite längre slangar här.
Så nu ska det räcka hela vägen till pulpeten där. Så jag tänkte att jag ska börja dra ut slangarna och koppla in dem. Och jag ska även ta och dra ut några av de här kablarna som ska också in i pulpeten. Så jag tänkte dra ut det och dra åt det och koppla in det så att säga. Så får vi se när vi ska provköra sen hur det funkar. Vi ska prova med den här nu först och främst. Det var den gröna. Tror jag vi tar en röda. Så. Hoppas vi den där gula. Det räcker över där. Se vilket. Ja, det verkar bli naturligt att ha dem så på varandra. Jag tänkte att jag ska ta slangar och sånt först. Så får man dra ut kablarna här senare. Jag vet inte om jag måste skarva dem, men det finns väl risk att jag måste skarva kablarna också. Men den dagen, den sorgen. Vi får se hur det blir. Ja, här ska vi dra in med T-kopplingar. Så jag tänkte vi kör väl grön här också. Kanske bäst man tar bort pluggen. Och lättare då. Ja. Det blir så. Då ska vi ta mina nya fina slangar. Och det är intressant sen när man ska försöka dra åt allt det här. Det är ju trots allt hydral och ganska höga tryck. Så det är risk att det blir läckage. Jag frågade faktiskt för de här slangarna. Arbetstrycket var 450 bar. Det är ganska mycket. Han visste väl inte riktigt vad maxtrycket var, men han trodde det var någonstans på 600 bar. Det är en del. Jag vet inte om man vill stå i vägen då när det smäller så att säga. Ja, men då har vi satt dit de där. Det ska ju vara en sån... Det ska vara en täckplåt här. Så där är någonting. Ja, då ska vi se. Då ska ju de här slangarna anslutas här in i den här pulpeten eller vad man ska kalla det. Då är det ju 3 anslutningar. Och vad jag förstår så ska ju den gula slangen ska in i den i mitten. Och röd och grön ska på varsin. Ja, där det sitter avstängningsventiler.
Och vad jag kunde förstå så spelar det inte så stor roll vilken av dem som man anslöt vart. För de är inte märkt med någon färg. För de där kranarna kommer väl att sedan när man kör i drift så ska de väl vara stängda helt. Jag ska försöka anpassa längden på slangarna. Ja, då har jag dragit ut slangarna och även dragit ut lite kabel här och en luftslang. Och dragit åt. Hoppas det är tätt. Och här kan man då se där jag har kopplat in fotocellerna. 3 kablar. Och så där blev det då här inne i skåpet. Det blir väl intressant att se om det läker någonstans. Så det är väl dags för provkörning. Och vad jag förstår så ska den här knappen då vara vriden åt det hållet när man kör upp. Och kranarna där nere de ska vara öppna. Så vi provar väl att starta för att se vad som händer. Ja, då åker vi. Luften är på. Strömmen är på. Får se vad som händer. Ups. Började följa med lite luftslangar där, det var ju dumt. Det blir ju att försöka sätta ihop dem där snyggt och prydligt sen och så skulle de där plåtarna dit. Men vi fortsätter så vi kan köra ända upp. Ja, går ju undan där. Nu är det bara en. Man ska väl lufta de här cylindrarna. Nu kommer nästa. Ja, då ska vi se. Då ska jag lufta de här. Jag har ju kört dem upp i topp. Så måste man lufta cylindrarna på båda sidorna och sen får man väl upprepa det ett antal gånger. Då ska vi se vad som händer här. Här är luftskruven. Här kommer ju nästan bara olja. Ja, lite luft var det väl. Likadant på andra sidan då. Ska vi se om det är någon mer luft här. Ja, det kom lite grann. Skum. Värst att det blir olja överallt här. Ja, jag tror det kommer mer luft nu. Som ett vitt skum. Men som sagt får det bli mycket olja överallt. Ja, jag får köra dem upp och ner några gånger till. Ja, så där då har jag kört dem upp och ner ett antal gånger och luftat.
Så nästa steg det var att stänga de här kranarna. Som man ser där inne. Och då gick de väl inte riktigt jämnt. Och då kunde man bara öppna en kran på den som gick långsammast. Och så kom de i kapp så att säga, så att de låg lika när man körde upp dem. Så nu har jag stängt de där kranarna. Så ska vi se hur det ser ut. Ja, men då kör vi upp. För nu tror jag de går ganska jämnt. Så vi kör. Ja, man kan ju se att de går riktigt jämnt och fint nu. Höra spärren. Spärrarna kom exakt samtidigt på båda sidorna. Det är ju ett gott tecken, så det är inte klick, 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 utan det är som bara ett klick på en gång. Köra den här i topp för jag ska justera gränslägesgivaren. Så jag kör upp den här i topp så ska vi titta på få den justerad. På att den bryter när den är längst upp. Ja, här kan man då se gränslägesbrytaren när den är i topp. Och den justerar man genom den här klacken här. Den här går att vrida. Jag ska lätta på den och vrida så att den tänds. För nu är den i princip uppe i topp. Så jag ska justera in den så att den tänds den där. Ja, då har jag justerat brytaren och då ska vi se om den bryter nu när jag lyfter. Den ska bryta innan maxläget på kolvarna på cylindrarna. Så jag ska lyfta och får vi se om den stänger av pumpen innan. Där kommer den röda. Tändes den och bröt pumpen. Så det var ju bra. Och då kan man ju se att det är ganska högt. Det är någonstans kring 1,80. Då ska vi se om det fungerar med... När man sänker så ska den ju stanna ett par decimeter ovanför. Det är ju så att man inte ska klämma något hår eller annat. Och då ska det komma... Då är man tvungen att trycka på en annan. Det är som 2 knappar för ner. Då har vi en knapp som heter down 2. Ja, då ska vi se, den borde börja närma sig här när den ska stanna. Se om den gör det. Där bröt den. Och då kan man ju se att det är ju nästan 2 decimeter innan den är i botten. Så då trycker vi på down 2. Ja, då är det läge på down 2. Då ska det ljuda en signal här också. Mycket riktigt. Och då föll de mer eller mindre ner. Så att, ja, det funkar ju. Ja, här kan man ju då se låsningen. Den här klacken ska gå in där under. Då låser den. Så då måste man trycka på lock. Ja, då har vi lock här. Så trycker på den då. Då går den ner och ställer sig på klackarna där. Här ser man ju då hur den har låst mekaniskt. Och då när man ska
sänka ytterligare, då trycker man på down och då går den upp en bit. Det är då man behöver tryckluften för att lätta på de där. Jag ska ta och sänka den, då kan ni se hur den lyfter den där låsklacken. Då trycker jag på sänk och då kommer den gå upp först och sen lyfta på låsklacken. Så, och sen då går låsklackarna ifrån och sen går den ner. Ja, men det har ju kommit så långt så att det verkar fungera, lyften och så. Det jag har kvar nu är att sätta de här plåtarna över slangarna. Ska fixa till slangarna där på väggen. Det är väl inte så superspännande. Så jag tänkte, jag lämnar det här avsnittet nu när det är i funktion. Sen nästa, då blir det nog att jag skulle vilja ta hit skevan och rulla upp den och titta hur det ser ut innan jag bultar för många bultar i golvet. Så nästa steg det blir att ta hit skevan. Köra upp den och kolla så att det funkar med att, ja det är ju så att jag vill ha den så långt bak mot portarna som det bara går för att få mer utrymme framför bilen. Då det är en hel del jag ska göra där. Men glöm inte att prenumerera på det här och så får ni lite flaggning när det blir dags för nästa avsnitt. För det visar sig att jag har ju en del bekymmer för att kunna lyfta skevan också. Så det måste hitta en lösning. Vi måste göra någon form av balksystem mellan de här i och med att det är en ram på skevan. Så vill man ju lyfta i ramen och den hamnar lite grann mellan de här. Så vi ska se hur vi kan lösa den biten. Så glöm inte att prenumerera och titta på nästa avsnitt som kommer framöver. Ha det bra!